Och med oss nu är Mikael Damberg, tidigare inrikesminister. Nu i regering Magdalena Andersson, finansminister. Välkommen till Efter Du var en av de ministrar som fanns med under eftermiddagens presskonferens. Och det första man undrar är hur har ni tänkt. Hur har ni pratat med Folkhälsomyndigheten när ni har beslutat er för att återinföra en del av de restriktioner eller rekommendationer som vi känner igen sen tidigare? Vi ser ju att smittspridningen ökar i Sverige, det har inte ökat lika mycket i Sverige som många av våra grannländer, men vi befarar att vi kan gå åt det hållet om vi inte gör någonting nu. Men vi väljer att göra det ganska försiktigt. Det är rekommendationer, det är ny, att vi ska tänka till lite grann. Är det trångt, ska man avstå från det? Är det kollektivtrafiken och det är trångt, sätt på ett munskydd. Kan man jobba hemifrån? för sina arbetsgivare gör det. Så det är inte de här tvingande reglerna. Nu får vi sluta jobba på jobbet eller stänga liksom restauranger. Det är inte det det handlar om nu, utan nu tänka till lite. Se till att bromsa smittspridningen. Men här kunde vi höra också att ni pratar om det här med julsammankomsterna. Mm. Det är ju det vi går emot, mm. att vi snarare tränger ihop oss allt fler i trängre hem för att fira jul tillsammans. Och där säger ni att nej men är ni bara vaccinerade så kan ni göra det. Mm. Och där finns det experter som menar att skälet till att det nu ökar med dubbelvaccinerade till exempel som återinsjuknar i covid är att man inte har fått den tredje dosen än. Mm. Är det vettigt att inte ändå rekommendera människor att fira en åtskild jul igen? Hur tänkte ni där? tänkte Nej, men det absolut viktigaste är, precis som du antyder, det är vaccinationen. Så, tredje dos som man har, har man inte tagit första eller andra, dags att göra det nu. För rekommendationerna är ganska hårda för de som inte har vaccinerat sig. Då ska man undvika sociala sammanhang. Man ska inte riskera sig själv eller andra. här. Det gäller julfirande eller familjer vad det nu kan vara. Så där är det lite tuffare regler faktiskt än tidigare. Vi ser inte att förra julen till exempel innebar en stor för smittspridningen. Det var mycket diskussion om det inför förra jul också. Däremot så ser vi, att om vi gör insatser nu så, så kommer vi att kunna klara den här situationen bättre än annars. Så att, nej, vi tror inte att vi behöver gå så långt och framförallt restaurangägare och andra har ju varit oroliga. Ska alla ställa in julbord och så? Nej, rekommendationen för Folkhälsomyndigheten, se till att det inte är trångt. Är du vaccinerad kan du gå på restaurang under ordnade former. Du kan ha ett julbord och fira. Men är du inte vaccinerad, då ska du inte vara i de sammanhangen. För det sker ju annars med rätt så kort varsel, men du känner dig trygg i att restaurangerna kommer hinna, till exempel restaurangerna kommer hinna ställa om. Jag tror restaurangerna är väldigt glada för det här beskedet. Ett, Att det inte blir massa tvingande regler som gör att de måste dra ner så folk inte vågar gå på restaurang. Att hålla avstånd det är de ganska vana med att jobba med. Så jag tror att de kommer göra det. Kanske inte alla klarar det till imorgon, då kanske blir det blir så övermorgon. Jag tror att de kommer göra det här seriöst, de vill det. Och sen Imorgon remitterar vi ett förslag om att kunna använda det här vaccinpasset som nu används vid större evenemang, också till exempel vid restauranger eller gym. och så i framtiden. När du säger att vi remitterar ett förslag imorgon, Vad betyder det? Betyder det att vi kommer att se vaccinpass vid restauranger och gym, och så vidare? och i så fall när? Om det blir ett värre läge igen, nu räcker det ju med att det inte ska vara trångt på restaurangerna, men ser vi en fortsatt väsentligt högre smittspridning, som Folkhälsomyndigheten säger, och det har vi sett i många andra länder, så det kan ju komma, mm. ser vi det, då kommer vi gå vidare med till exempel vaccinpass för, för att kunna gå på restaurang och gym och så. Mm. Känner du oro för framtiden, den närmsta framtiden? Nej, men jag har lärt mig så mycket att det är ganska osäkert eh, och att vi inte kan vara säkra på vad som händer. Men än så länge har svensk smittspridning inte dragit iväg lika mycket som många av våra grannländer. Så det gäller att tänka till lite nu. Mm. och ett, sätt, ett besked som jag gav idag det var ju också att det kränsavdraget, försvinner igen. Så att är man sjuk eller har symptom då ska man inte gå till jobbet. Mm. Men en del har kanske tvekat med att stanna hemma för man har inte råd ekonomiskt. Nu tar vi bort det och ger stöd också till egenföretagare eller till företag som får ökade och sjukkostnader för det här. Då gör vi ett paket på nästan 9 miljarder kronor nu för att människor ska våga stanna hemma om man känner sig sjuk så att vi inte får en ökad smittspridning i Sverige.